Så den andra föreläsningen då efter en chockartad första vecka kanske när det gäller grundläggande programmering eller? På det hela taget har det gått väldigt bra. Men jag ska inte lägga massa tid på att prata runt omkring hur kursen har gått hittills, för ni kommer få lite fredagsmys med Johan och Mats till buds här vad det lider, för vi ska spela en liten vlogg, det brukar vi göra på fredag eftermiddagarna. Så har ni någonting roligt att se fram emot, hörhör. Men där kommer vi att diskutera liksom hur saker och ting har gått i kursen och grejer som ni kanske har som grupp haft problem med kommer vi att ta upp där och lite sådana här saker. Så håll utkik alltså på kursens webbplats och kommer det väl upp en länk där vad det lider till den här bloggen vi ska spela in då. Men det vi ska syssla med här och nu då och 2x45 minuter framåt här då, det är ju JavaScript föreläsning 2 då, så ska vi väl se då föreläsning 2. En kommentar här kanske bäst att säga någonting. Det är fortfarande så att jag inte lagt in någonting i spellistan här och det har att göra med att jag har haft kunnat producera de här föreläsningarna som har gått hittills. Men nu har jag fått alla licensnycklar till min nya dator så nu ska jag kunna göra det också efter den här föreläsningen. Så nu kommer spellistan att kompletteras upp med de föreläsningarna som har varit hittills i kursen. Va? Utan det enda som ligger ute är ju råkopior så att säga, det som finns direkt på YouTube. Där. Men föreläsning 2 då, och då kommer det att handla om någonting som heter då kontrollstrukturer, sekvenser, selektion, iteration och så vidare. Och i kurslitteraturen då så handlar det om kapitel 2, Program Structure. Och det första som man inleder med kurslitteraturen här i kapitel 2 är att man diskuterar de här två begreppen, uttryck och satser, expressions and statements. Och det var ju statements som i kurslitteraturen här alltid avslutas med semikolon, men det gör vi alltså inte när vi sitter och kodar med övningsuppgifter eller examinationsuppgifter i den här kursen, eftersom vår kodstandard säger att nej, det behöver vi inte göra, vi ska bara använda ett semikolon när det verkligen behövs. Och det behövs ju inte, även om bokens tar upp det där. Japp. Man kan ju kladda i boken, säga. Man kan kladda i boken, ja. Och då skriver jag semikolon bara för att det hade varit det där. Mm. Men jag testade aldrig om jag inte skulle ha skrivit det. Om jag inte hade skrivit det där i boken, hade det funkat ändå? Frågan gäller här liksom, om man är inne och kladdar i exemplen som finns i boken och struntar i och skriver dit semikolon. Eller om man skriver dit semikolon, hur fungerar det? Ja, det lär fungera. I vilket fall, oavsett om du sätter dit ett eller inte, så kommer det att fungera. Det är alltså tillåtet att både skriva dit och att låta bli att skriva dit det, enligt JavaScript. Det är bara vår kodstandard i den här kursen som säger att du inte ska göra det och ingenting annat. Så det går bra att göra vilket som när man håller på i boken här. Och det som är synligen intressant här då, det är ju control flow, och sen så finns det lite olika typer här av olika flöden vi kan ha i vår applikation, och det är det som kapitel 2 handlar om här. Conditional execution till exempel. While and do loops. Och sen så är det lite sådana här skönhetsgrejer, men det får vi hjälp av kodstandarderna, men det här kallas det, man gör indragen i koden som vi kommer att se, för vi kommer att börja jobba med någonting som heter block i koden, det vill säga klammerparenteser. Och det handlar om att man ska indentera koden, man ska skjuta in den så att det ska bli enkelt att läsa det där för oss människor. För datorn i sig spelar absolut ingen roll, kan man skriva all kod på en enda rad alltså, men vi människor måste kunna läsa det, och då kan det vara viktigt att indentera koden. For loopar, ja, hur man hoppar ur en loop om man vill göra det i förtid. Ja, det är väl ungefär de delarna som vi ska titta lite närmare på här, va? Under dagens föreläsning. Ska vi bara ha upp rätt fönster också.
Och det här kallar man kontrollstrukturer på svenska då. Och då brukar man säga som så att det finns 4 stycken hörnstenar när vi programmerar. Och det här är ingenting som är JavaScript-specifikt, utan det här gäller oavsett vilken typ av programmering man gör. Hur många är det som har programmerat tidigare brukar jag fråga. Alla händer ska upp i luften. För ni har gjort det. Att ni har kanske inte gjort det alla JavaScript egentligen. För jag menar, en sekvens, det vet ni vad det är, hoppas jag. Liksom att man gör saker och ting i tur och ordning. Man kan inte liksom byta ordning på saker och ting. Liksom att okej, nu ska jag vakna, jag ska gå upp på sängen, jag ska ta mig till skolan, jag ska slå mig ner och kanske lyssna på en föreläsning och försöka hålla mig vaken dessutom. Och det gäller mig det. Ja, men den är igång. Startar vi om den. Den är igång alltså. Ja, startar. Ja, jag har gjort det. Ja. Bra, så får jag låna lite kort för när jag låste upp. Får du hela telefonen. Jag sitter på baksidan där kortet. Ja, syns det nu ni på distans att det står kontrollstrukturer? Okej. Okay. Go, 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 säger Johan, så då får vi göra det då. Bra. Sekvenser, okej, okay, då är vi inne på. Man gör en följd av saker i rätt ordning, i tur och ordning. Jag menar, ska man ta sig hit så är det ju svårt att slå sig ner här och lyssna innan man har gått upp sängen till exempel. Så vi måste liksom göra de här grejerna i rätt ordning, va? Vi ska göra saker och ting i en följd, en sekvens av olika saker. Och det är precis så med datorprogram också. Den går alltså från den första satsen som den springer på och så arbetar den sig igenom alla satserna i tur och ordning i en sekvens. Och det är en kontrollstruktur. En annan kontrollstruktur, det är ju ett val som man kan göra, en selektion. Okej, återigen, man ska ta sig hit på något sätt. Och så tittar man på väderleken, har molnigt, okej, okay, det kanske är lite kallt, ska jag ta på jackan eller inte? Ska jag ta på mig solglasögonen eller inte innan jag går ut? Man ska göra ett val på något sätt. Och samma situation ställs vi såklart inför även när vi programmerar. Ska vi göra det här eller ska vi göra det här? För det beror ju på lite situationen som vi befinner oss i inuti programmet. Och då kallas det här en selektion då, man gör ett val på något sätt. När vi gör ett val, då måste vi använda oss av specifika konstruktioner som finns i språket då. I det här fallet JavaScript, för där har vi nämligen if-satsen och vi har någonting som heter switch-satsen och vi har även någonting som heter villkorsoperatorn. På olika sätt med hjälp av dem där så kan vi göra val i våra program vi skriver. Så okej, okay, så vi kan göra saker och ting i en sekvens, vi kan göra en selektion. Och är det som så att vi behöver upprepa saker och ting tills någonting inträffar? Då ska vi iterera, heter det då, en iteration. Och iterationer, det är alltså ett sätt att upprepa ett gäng satser egentligen, va? Ja. Ja, det är den som står inom parentes efteråt, frågetecken, kolon där. Men det kommer jag till sen här.
Iterationer, när man ska alltså upprepa en sats eller flera satser, då har vi lite andra konstruktioner då. Då kan vi jobba med någonting som heter en while-sats och en do-while-sats och en for-sats. Och de här orden som ni ser här nu då, if och switch och villkorsoperatorn while och do-while, de kan ni bara klicka på när presentationen är öppen, så ramlar ni rakt in i hjälpen ifrån Mozilla Developer Network beträffande respektive ord här. Sen förutom de här sekvens, selektion, iteration, så finns det någonting som kallas rekursion, som innebär egentligen att vi har en funktion som anropar sig själv, och då blir det en form av upprepning det här. Och det är en konstruktion som är oerhört användbar i vissa fall och som är jättesvår kanske att förstå inledningsvis hur man arbetar med den och när det är lämpligt att jobba med den och så liknande. Men det är också en av de här kontrollstrukturerna som vi har som vi kan använda. Så om vi ramlar in på en sekvens här nu då. Där kan man ju resonera runt på många olika sätt. Men det enklaste är faktiskt, om vi ska hitta en liknelse här i det verkliga livet. Så jag menar, ett recept på något sätt har ni alla följt förhoppningsvis, va? På det ena eller andra sättet. Och då finns det ju först en lista med ingredienser. Och sen under där så finns det en beskrivning. Hur ska jag använda de här ingredienserna för att åstadkomma något slutresultat? De flesta som läser de här recepten, man tar ju punkt 1, sen punkt 2, punkt 3, punkt 4, punkt 5, punkt 6 och punkt 7. Eller hur många steg det nu än är. Va? Man hoppar ju inte till punkt 6 och gör den. Och sen till punkt 1 och gör den. Och sen punkt 3 och sen punkt 4. Utan man gör allting i en sekvens. Och det är viktigt att man gör de här saker och tingen i en korrekt ordning. Att man följer sekvensen, för annars så blir det inte det slutresultatet som man har önskat sig. Så om man nu ska göra en gratäng, säger vi, potatisgratäng, så är det ju inte så smart att ta ut gratängen ur ugnen, slå på ugnen och sen så sätta in gratängen. Man måste göra saker och ting i rätt ordning, va? Man måste hålla sig till den här sekvensen. Och det är det här som vi gör när vi programmerar egentligen, att vi skriver satserna i den ordningen som de ska exekveras, som de ska utföras, som de ska köras. Och det är jätteviktigt att vi gör saker och ting i rätt ordning, för annars så blir det inte det slutresultatet som vi önskar. Nu ska vi se. Det är stort nog för er, eller? Okej, vad tror ni är intentionen med det här programmet? Vad är syftet med det? Vad är förhoppningsvis resultatet som man kommer att få när man exekverar det? En gång till. 42. Ja, att det skrivs ut 42 får vi på förslag här i här på campus då. Men det ska alltså skrivas ut 42 i konsolfönstret. Men kommer det att skrivas ut 42 i konsolfönstret då? Nej, det kommer det ju inte att göra. Och då har ju någon redan talat om vad det verkligen skrivs ut här på distans. Men ni på campus vet ju inte vad som har skrivits i Slack-flödet om ni inte nu sitter och glor på det där. Men vad är det som kommer att skrivas ut här nu då? Undefined är det som kommer att skrivas ut. För vi har inte gett namn något värde och så skriver vi ut det här. Ingenting, och så det här odefinierade värdet. Vi har alltså inte skrivit där saker och ting i en korrekt sekvens för att få det slutresultat som vi önskar. Utan den riktiga sekvensen måste ju bli att
vi stoppar in. Tilldelningen av namns värde innan vi skriver ut variabelns värde. Så det är viktigt att vi skriver saker och ting i rätt ordning. För här kommer det alltså exekveras från den första satsen till den sista i den sekvensen som de är skrivna i, va? Så det är glapp i micken idag också, eller? Ursäkta. Ja. En jättedum fråga. Varför står det konsol.log längst ner? En gång till. Varför står det konsol.log namn längst ner? Jag vill ha ut det i konsolfönstret när jag kör applikationen. Så då kommer den att eka ut 42 här. Så då kommer ut 42 i konsolfönstret när jag kör det på det här sättet. Sen kan man köra det på lite andra sätt. Men det där får vi lov att återkomma till lite, tror jag. Kontroll Ö så försvinner det där. Klicka på den där så slipper jag se alla filer. Kontroll Ö tror jag skrivit. Så. Återställ det så att vi bara ser källkoden då. Då ska vi se. Men en sekvens alltså, från första satsen till den sista satsen är en följd efter varandra. Och det är viktigt att man skriver dem där i rätt ordning för att få rätt resultat. Det är inte så komplex den här egentligen. Det är bara sats efter sats efter sats. Inga större konstigheter egentligen. Men selektion då, det kan vi göra på en gäng olika sätt. Och det handlar om att vi ska göra val då, vilka satser eller vilken sats om den ska exekveras eller inte. Jag menar, om vi nu fyller till exempel i ett formulär på en webbsida då, för enkelhetens skull då, och sen så är det någon som har missat att fylla i sitt mobilnummer i något lämpligt fält. Okej, då måste man ju fråga sig när man då undersöker om formuläret är korrekt ifyllt. Ska det visas ett felmeddelande eller inte? Det är en sån situation som ett program då står inför ett val som måste göras på något sätt. Så jag menar, och det där, när man gör en selektion då frågar man sig om ett villkor är uppfyllt, så okej, då görs de här satserna, de här satserna eller de här satserna. Om det inte är uppfyllt, okej, då kanske några andra satser ska utföras istället. Och ibland så kan man ha lite mer komplexa villkorsuttryck, så där man har flervägsval. Alltså man rabblar upp ett gäng villkor efter varandra. Om man är under 15 år så gäller de här biljettpriserna. Är man under 25 och är student så gäller de här biljettpriserna. Och är man då mer än 65 så gäller de här biljettpriserna. Annars så gäller de här. Då har vi flervägsval, va? Så att man kan konstruera det här på väldigt många olika sätt egentligen. Men if-satsen är den som man i regel använder sig av, så finns det en variant på det också som heter switch. Dessutom som vi ska titta lite närmare på. Men oavsett om jag väljer en if-sats med ett enkelt val, ett tvåvägsval eller ett flervägsval, eller en switch-sats. Ja, det är ett val som görs på något sätt i min kod i alla fall. Så vi börjar väl med den enklast möjliga då, det här enkla valet då. Så då har man ju alltså en if-sats med ett villkorsuttryck
Och om villkorsuttrycket är true så görs det som följer direkt efter if-satsen. If-satsens kropp då, det som står mellan de här inledande och avslutande klammerparentesen. För där kan vi skriva en sats eller flera satser. Och ett villkorsuttrycket är alltså ett uttryck som man skriver som resulterar antingen i ett sant eller falskt värde eller något värde som kan betraktas som sant eller falskt eller true eller false då. Så om vi för enkelhetens skull bara ta det där lilla exemplet rakt av här. Så. Eller vi gör kanske inte det. Ska jag skriva den enklast möjliga if-satsen då, egentligen kanske. If börjar man med och sen så skriver man då parenteser och inom parenteserna så skriver vi själva villkorsuttrycket som antingen måste vara true eller så måste det bli något som betraktas som false. Så om jag skriver if true här. Och enligt kodstandarden så ska alla if-satser ha klammerparenteser runt omkring sig. Därför så skriver jag det på det viset. Så ett rött streck under där för det ska vara en tom rad allra sist enligt kodstandarden. Bort med den. Nu är det ett rött streck under true där och det har att göra med att den är ju alltid sant så därför är det meningslöst med den här. If-satsen för den här koden kommer alltid exekveras på rad 4 va? Det är alltid sant att Mats är snäll va? Kommer ut, varför det? Det är därför det är jävligt bra för mig att stå här och koda live, för då gör jag de misstagen som ni själva gör. Okej, varför blir det 42 som kommer ut här? Jag har inte sparat det, och det ser jag på den där lilla punkten där uppe. Att jag inte har sparat den, och dessutom så står en stor fet etta där va? Som betyder helt enkelt, okej, det finns en fil som jag inte har sparat. Ctrl-S då. Så, nu är det sparat, nu är det ingen punkt längre uppe vid app.js och det är ingen symbol där för mina filer. Och det kom ut, Mats är snäll, va? Så, och om jag skriver false här. Så får jag inte glömma bort att spara, va? Så, och sen kör vi npm start igen. Så kommer det inte ut någonting. Eftersom nu är det ju falskt det här va? Så då kommer inte satsen som finns på rad 4 att exekveras. Så uttrycket som vi skriver här nu då inom parenteser det måste antingen resultera att det är sant eller falskt. Ja. Varför är det sant? Ja. Eftersom jag skrev true här uppe så kommer den satsen att exekveras. Ja. Om jag skriver false här då kommer inte den här satsen att exekveras längre. För villkorsuttrycket är falskt. Vi tar ett annat exempel här då. Så vi deklarerar en variabel här på rad 3.
tilldelar den, alltså vi ger den namnet number i det här fallet. Tilldelar den värdet 42, sen på rad 5 så står det en if-sats här då. If number är lika med 0. Okej, okay. Med andra ord, om det värdet som variabeln number har, om det värdet är 0, då ska det exekvera dem eller den satsen i det här fallet som finns inuti if-satsens kropp. Och det är det här som är if-satsens kropp då. Det som står mellan klammerparenteserna. Så om number är lika med 0, då kommer den alltså exekvera satsen som finns på rad 6. Och när den har gjort det så går den att exekvera nästa sats, i det här fallet den som finns på rad 9. Kommer bara ut dan, va? Det är inte så märkligt egentligen eftersom vi ser här liksom att number har ju värdet 42, det är ju inte 0. Om vi däremot ger number värdet 0 och sparar, icke att förglömma. I alla fall när jag kör NPN start. Så kommer ut talet är lika med 0. För då exekveras det, för det är ju sant där villkorsuttrycket. Nu ska jag ta och demonstrera en sak här, tänkte jag. Debuggen. Jag menar, hur körs den här koden egentligen? Det här är ett väldigt enkelt exempel så man kanske inte är så där jättehjälpt av det. Men någonting som man är jättehjälpt av, det är att lära sig använda debuggen för att få förståelse för hur koden som man skriver exekveras. Vad händer steg för steg? Vad händer när vi exekverar den här satsen och den satsen och den satsen? Och då kan man använda sig av någonting som heter debugger. Och den är alltså inbyggd i Visual Studio Code. Man behöver inte göra någonting speciellt överhuvudtaget för att få det här att fungera. Ska jag bara ta bort den där katalogen. Så. För så här kan det se ut. Sen kanske man har några andra filer dessutom i sina applikationer. Då vill jag sätta en brytpunkt här, för då betyder det helt enkelt, då vill jag köra min programkod ända tills den springer på den här satsen. Sen så kan jag då ta och stega mig igenom utan att och följa hur ser exekveringen ut egentligen. Så jag börjar med att sätta en brytpunkt här och då går man ut till vänster om radnumren, om man nu har sådana på så att man ser dem. Men längst ut till vänster då i filen kan jag klicka där. Och sen så finns det ju en meny uppe som heter Debug och då kan jag välja Start Debugging. Och sitter man i Linux-miljö eller som i mitt fall i Windows-miljö så ser ni längst ut till höger där så finns det ett kortkommando FM för att göra det här. När ni kör på Mac OS vet jag inte riktigt vad som står där, men då kan jag tala om att okej, jag vill köra i det här Node.js. Och nu har den ramlat igång debuggen och den ni ser här på rad 3 så är det fortfarande den här röda punkten, men nu är den gul också. Pil som står där, det betyder helt enkelt den här satsen står på tur att exekveras. Variables ser vi här ute, det är de olika variablerna. I debuggmenyn så valde jag debug. Nu kan jag inte visa det här, men jag får ta det efteråt. Och kan väl ta och lägga till number här. Så kan vi ta och studera den variablen. Och den har ju inte fått något värde än, så därför så står det ju undefined här, va? Då ska vi exekvera den här satsen nu då, där number ska tilldelas 42. Satsen har inte exekverats än, den kommer att göra det när jag stegar den här instruktionen. Och kan jag stega den här genom att klicka på den här, då står det step over. Det betyder inte att den ska hoppa över den här på något sätt, utan den kommer att exekveras. Och då ser vi då att number, den har ju fått värdet 0 tidigare, så var det undefined, va?
Men nu har den fått värdet 0 och är det här sant eller falskt det här då? Ja, det är ju sant det här uttrycket va? Number är 0 och number är lika med 0. Vad borde hända då? Jo, vi borde trilla in alltså i den här if-satsens kropp eftersom det här uttrycket, villkorsuttrycket, är sant. Mycket riktigt så gör vi det. Och jag ska bara byta konsol här nere till debuggen. Och vi fortsätter exekvera den här. Och det kommer det ut mycket riktigt i vår debuggkonsol. Talet är lika med 0. Och sen så kommer den att skriva ut också done på slutet där. Och sen så kan jag ta och stoppa debuggingen, för nu är jag inte intresserad av det här, och fortsätta. Eller så kan jag bara köra vidare all kod som finns kvar att köra. Nu finns det ingen kod att köra, så nu avslutas ju applikationen. Och det som jag har fått i och med att jag valde här nu debug och start debugging, då fick jag ju välja här vilken miljö jag ville debugga i, och jag vill debugga i Node-miljön i den här kursen. Oj då, sparar jag inte de där ändringarna där. Debug, start debugging, får jag göra om det. No configuration står där uppe. Får jag klicka på den där, välja Node.js. Add in configuration, jättebra. Och launch program, okej, vi är redan inne i en session. Ja. Stoppar jag den där. Och det som har skapats här nu då, det är en fil som heter launch.json. Den alltså skapas på automatik och den innehåller var någonstans den ska starta exekveringen när vi debuggar, nämligen app.js. Det här är någonting som automatgenereras, det är ingenting som ni förhoppningsvis behöver bry er om. Men det är det som är bakgrunden till att den här .vscode dyker upp i alla fall. Det är lite information som Visual Studio Code behöver för att den ska kunna göra lite olika saker. Om jag ändrar det här värdet till någonting som inte är 0 utan till 42 istället, och så sparar vi det där, så trycker jag på F5 på tangentbordet här. Så ramlar den igång, debuggen va? Och vi fortsätter stega. Nu är det här inte sant, det här villkorsuttrycket längre. Varför den inte gör det som står inuti if-satsens kropp. Utan den hoppar över det. Och det här med debuggen, den tycker jag definitivt ni ska lägga tid på och försöka förstå hur den fungerar och få den att fungera. För det är sån jättehjälp när ni håller på med de här olika kontrollstrukturerna som finns. Alltså. Oavsett om det är selektioner, om det är sekvenser eller om det är iterationer eller vad nu än månne vara, så får ni en helt annan förståelse för vad är det för någonting som körs i mitt program. Hur förändras variablernas värden under kodens exekvering och så vidare. Va? Det är ett jättebra stöd. Det var den enklare if-satsen där, så introducerade jag debuggen som hastigast också. Den kommer vi väl att använda rätt så mycket under föreläsningen här när jag försöker koda live. If-satsen, det fanns ju en annan del också. If-else-satsen som helt enkelt är ett litet tillägg egentligen till den if-satsen som vi tittade på. Nämligen, om det är någonting, eller om det här villkorsuttrycket inte är sant, då ska den göra det som står i else. Så om villkorsuttrycket inte är sant, alltså det är false villkorsuttrycket, då gör den det som står i else-blocket. Det är ju fortfarande som så, om villkorsuttrycket är sant, då gör den det som står direkt omedelbart i blocket därefter. Men den kommer inte att göra det som står i else, va?
Okej, syftet med det här programmet, den här lilla kodsnutten som vi har här, det är att jag ska undersöka om ett tal är jämnt eller udda. Frågan är om det här löser problemet. Vad kommer att skrivas ut? Ja. Svaret på, alltså förslaget som vi får här nu på vad som kommer att skrivas ut är att talet är jämnt och talet är udda. Så båda de här påståendena, och det kan ju knappast vara sant att det förhåller sig på det viset. För det finns inget tal som jag känner till som man betraktar både som jämnt och udda. Sen kan matematikerna kriga om noll ska betraktas som jämnt eller udda. Så, men jag säger att det är ett jämnt tal. Så vill vi inte ha det. Vi vill att det antingen ska komma ut om det är jämnt. Eller ska det komma ut om det är udda. För jag menar, kör vi den här koden här nu då. Man kanske ska spara, vad fast det var svårt att komma ihåg då. Ja. Då kommer ut båda satserna va? Talet är jämnt och talet är udda. Ja, men då sätter jag väl dit så att det är ett udda tal här nu då. 29 blir ett jättebra tal. Ja, men det är jättebra, det här fungerar ju. Vad bra, då går jag vidare på nästa uppgift. Nej, inte. För vi måste testa alla möjliga fall va? Och det konstaterar vi ju här att om vi gjorde det här till ett jämnt tal så får vi inte det som vi bör få utskrivet, nämligen att talet är jämnt, utan ja, vi får båda påståendena. Men då är det ju tur att det finns den här else-konstruktionen här då. Nu om det är som så att villkorsuttrycket på rad 5 där är sant, då kommer den att skriva eller kommer den exekvera satsen som finns på rad 6. Talet är jämnt. Om påståendet eller villkorsuttrycket som finns på rad 5 är falskt däremot, då hoppar den över det som står på rad 6 och istället så gör den det som står på rad 8. Om det är sant, gör det här. Annars gör det här. Så ska vi göra istället. Så ska vi se, då deklarerar vi number och den är jämn. Så därför så blir villkorsuttrycket satt, den hoppar in och gör det som står där och sen så händer ingenting mer i vår lilla kodavsnitt här va. Nu kommer villkorsuttrycket bli falskt va? Och därför så hoppar han ner till det som står i else-blocket här nu då. Nice. Och sen så får, om vill man se utskrifterna på det där, får vi titta i debug-konsolen där istället. If-satsen, if-else-satsen. Alltså det här, alltså if-satsen, den kan man ju alltid översätta till om någonting är sant va? Och if-satsen, det är ju alltså om någonting är sant och nej, okej, annars. Jag undrar många gånger när jag frågat er det under livet som ni har levt hittills. Ni har programmerat. Det är bara att ni inte har installerat en dator och gör ungefär samma sak som när ni resonerar runt saker och ting. Jaha, då får vi se, då dök upp en fråga. Vad står det här vad står det här för? Ja, det är ett villkorsuttryck som ger ett boolskt värde, true eller false.
Alla kommer ni ihåg den här konstiga operatorn, va? Ja, modulus eller restoperatorn. Med hjälp av den då så kan vi undersöka ifall ett tal är jämnt delbart med ett annat, i det här fallet 2. Så resultatet av det där uttrycket där, number rest 2, det blir antingen 0 eller 1, oavsett vad number har för något värde. Och sen så jämför vi resultatet med 0 helt enkelt, och då kommer det bli, med hjälp av den här jämförelseoperatorn, så får vi antingen true eller false. Och så får vi några andra förslag på hur man skulle kunna skriva det här villkorsuttrycket med 2 utropstecken och sen så modulo 2. Visst, man kan skriva saker och ting på jättemånga olika sätt alltså, men det är bättre att skriva kod som är lättare att förstå. Fast jag tycker all kod är svår att förstå så här inledningsvis. Ja, det tror fasen det, för ni kanske alla har sett sån här typ av kod alltså. Men man kan skriva den svårt eller ännu svårare. Så Kevin, nej, det tycker jag väl är en trevlig konstruktion i och för sig, men det är ingenting jag vill visa. Därför kommer jag inte visa er andra det. Inte ni som är här på campus i alla fall. Ni som är på distans har ju tyvärr sett det här uttrycket. Skämt åsido, ja. Läsbar, man ska skriva läsbar kod alltså. Och man ska skriva kod som man förstår. Det är den bästa koden. Det värsta är att man hittar på knäppa, konstiga, kluriga. Som man tycker då, det här var ju skitsmart, ingen förstår det här mer än jag. Jag undrar vad som händer när koden ska underhållas efter 10 år. Är det någon som vågar ge sig på att pilla på den här komplexa, kluriga koden då? Nej, då slänger man den i papperskorgen och skriver någonting helt hållet själva. Så lätt kod ska man skriva, som är lätt, kod som är lätt att förstå. Vi fortsätter lite här med if-satsen. If-else-if-else-satsen. Och det här kan man ju skriva hur långt som helst. Alltså. Det finns väl ingen... Ja, det finns ju någon praktisk begränsning såklart. Man ska ju inte skriva hur långa uttryck som helst. Alltså. Men här kan man undersöka villkorsuttryck efter villkorsuttryck efter villkorsuttryck efter villkorsuttryck. Vi tar väl och kopierar den där rakt av, för egentligen så är ju inte det här någon större skillnad gentemot, jämfört med den koden som vi har skrivit här tidigare. Beträffande if-satsen och if-else-satsen. Okej då, kan ni lista ut vad det är för någonting som kommer att skrivas ut med den kunskapen som ni förhoppningsvis har insupit här de närmaste 10 minuterna, kvarten? Talet är större än 0 men mindre än 50, det är det som kommer att skrivas ut, har vi på förslag. Ja, här står det else-if. Ja, visst. Ska vi se vad det är mer else-if där också. Ja, håller ni andra med? Ett tyst medgivande. Ja, här nickas det i alla fall. Om ni nickar på distans, det ser jag inte. Men visst är det så. Men vad bra, då behöver vi inte lägga tid på det här, va? Det är intuitivt uppenbart hur det fungerar, eller? Vi kan ju köra debuggen här. Just det med att spara också, va? Eller? Var den sparad? Det kanske den var. Jag förstod faktiskt inte riktigt den här sista. Nej, men det är därför jag ska köra debuggen. Ja. Vi deklarerar en variabel. Vi tilldelar den värdet 42. Och sen så undersöker vi ifall det värdet som number har är mindre än 0. Och number har ju värdet 42. Är 42 mindre än 0? Nej. Så det blir falskt det här, va? Så därför så går den ju till nästa villkorsuttryck. Nästa else if i det här fallet. Och så undersöker den då, aha, numbers värde är det mindre än 50. Är 42 mindre än 50? Ja, det är true, va? Så därför så fastnar den då, så att säga, på den här villkorsets
kropp då. Och då hoppar den ju in här på rad 8, så kommer den att skriva ut talet är större än 0 men mindre än 50. Och nu behöver den inte göra fler jämförelser, för nu har vi liksom haft den här jämförelsen, uppfylldes ju villkoret true, så därför struntar den det som står i det här fallet i else. Jag skulle kunna ha haft fler else-if-satser efteråt här, va? Men den har den också struntat i, för den har ju redan liksom huggit. Okej, jag har hittat ett villkorsuttryck som är sant och struntar i resten. Och i det här fallet så innebär den struntar i elsen, om jag uttrycker mig så. Och hoppar till den sista, eller hoppar ur den här if-satsen. Så om jag ger den här 420 då. Ja. Har man fler bortsett från att textsträngarna inte stämmer. Var det det här du undrar över? Ja, funkar det att ha fler else-if? Ja, det gör det. Så här kan man då undersöka om det är mindre än 50, om det är mindre än 70, om det är mindre än 90. Till exempel. Så. Då kan vi väl göra det då. Vad ska vi ta då? 83. Vilka jämförelser är det den som behöver göra då för att den ska komma fram till att den ska skriva ut någonting då? Ja, vi tilldelar number 83. 83 är inte mindre än 0, så då hoppar vi till nästa, och 83 är inte mindre än 50, det är false, så då hoppar vi till nästa. 83 det är inte mindre än 70, så det blir false det här också, men däremot 83 det är ju mindre, eller förlåt mig, ja det är ju mindre än 90. Så då kommer de att skriva ut att jag har inte större än 0, ja jag kanske skulle ha stått där större än 70 såklart, men ni hänger med på principen hoppas jag, hur den här if-satsen och else if fungerar. Och här kan du lägga på hur många else if som helst. Men det är väl kanske inte smart i alla avseenden att bygga jättelånga sådana här, såklart. Men alltså, det är ingenting som hindrar liksom, i språket att man gör det. Frågan gäller här då, vad händer om jag tar bort, måste jag alltid ha en else på slutet då? Nej, det går jättebra att köra så här. Då gör den alltså bara det här under förutsättning att jag matar in ett tal som är mindre än 90. Och matar in 200 så ja, då är den här koden tyst så att säga. Den kommer ju inte eka ut någonting i konsolfönstret. Switch-satsen den kommer jag bara nämna lite kort. Så. Nej, men alltså det här är också egentligen någon form av val som man kan göra. Om vi nu jämför med hur ofta skriver man en if-sats kontra en switch-sats då. Ja, 11 gånger av 10 skriver du en if-sats och resten skriver du en switch-sats. Det är rätt så ovanligt alltså den här konstruktionen. Kan man liksom alltid skriva en switch-sats när man skriver en if-sats och tvärtom? Ja. Kan man göra i princip. Det finns vissa tillfällen då det kanske är lämpligt att använda en switch-sats än en if-sats eller en if-else-sats eller en if-else-if-else-if-sats. Men det är egentligen för tidigt att föra lite resonemang runt omkring när det kan vara smart att använda någon av de här, men det är i alla fall en konstruktion som är användbar. Ja. Men vad innebär den här switch-satsen?
att du gör ett val eller en kod på, precis på samma sätt som du gör ett val eller en kod med hjälp av en if-sats. Så att som vi tittar på det här exemplet så deklareras det ju en variabel som heter number som är for, och det som det innebär här nu då, det är att aha, du gör switcharen på numbers värde som är 4 och sen så har du massa case här och så hittar den case 4. Aha, vad bra. Där hittar vi likheten och då ramlar den ner och så gör den för litet. Och sen så bryter den med eftersom det står break där och fortsätter efter switchsatsen. Ja, det är ju det som din uppgift som programmerare att lista ut vilka olika fall finns det som kan vara intressant att undersöka här egentligen. Det ger ju problemet. Det finns inget svar på den frågan egentligen annat än det. Japp. Ja. Och också den sista lilla detaljen nu innan vi tar en paus. Villkorsoperatorn, och egentligen kan man säga att det där är ett annat sätt att uttrycka en if-else-sats som är kort, en one-liner för det. Alltså man bara skriver på en enda rad. Det här kommer ni se väldigt, jag ska säga, förvånansvärt stor utsträckning kanske ni kommer uppleva det när ni hittar exempelkod som ni googlar fram på det ena eller andra sättet. Alltså. Här så har vi ju vår if-sats, va? Vi har vårt villkorsuttryck och den där satsen kommer exekveras om det villkorsuttrycket är sant, och den där satsen kommer exekveras om villkorsuttrycket är falskt. Va? Okej? Så vi hade vårt villkorsuttryck här, va? Om vi nu tittar på villkorsoperatorn som var ett kortare sätt att uttrycka exakt samma sak här nu då, så hittar vi ju villkorsuttrycket där, va? Det står ingen if eller någonting sånt där, utan det är alltså frågetecknet här och kolonet som är en gemensam operator här som definierar det här. Att det här frågan om detta. Och sen så har vi då det den ska utföra om villkorsuttrycket är sant. Och det är det som vi har där. Och det som är falskt, va? Om villkorsuttrycket är falskt. Och det är det som vi hittar efter kolonet. Det är bara ett kortare sätt att skriva det här. Okej, vilket sätt ska ni använda då? Förstår ni villkorsoperatorn? Ja, då kan det vara okej att använda den i vissa sammanhang. Men är den svår att förstå, då är det väl inget bra alternativ att använda. Då skriver ni den i fältsats, helt enkelt. Skriv den koden ni förstår. Och sen när ni har lärt att förstå den där, liksom, och inte tycka att en if-else-sats är krånglig längre, då kanske man bara kan titta på att i vissa sammanhang använda en villkorsoperator. Va? Är det ett annat alternativ till if? Ja, jag skulle säga så här. Det är ett annat alternativ till en if-else-sats. Efter pausen så ska vi titta på iterationer. Så då ramlar vi in på någonting som heter förtestad upprepning, eftertestad och bestämd upprepning. Men det tar vi efter pausen och vi tar 10 minuter. Så då är 10 minuters paus är avklarad och vi ska upprepa, inte pausen, utan vi ska lära oss titta lite närmare på upprepningar, det som på fikonspråk kallas iteration då. Och då finns det lite olika sätt som vi kan åstadkomma en upprepning av kod. Jag menar, vad är det för något tråkigt exempel jag emellanåt brukar köra på det här?
Det blir det fel i alla fall. Så där har vi skrivit en sommarplåga, va? En upprepning av någonting. Det som händer är att den här satsen kommer att exekveras och den kommer att skriva ut den här textsträngen i vårt konsolfönster. Exakt samma sats är det som upprepas, jag vet inte hur många gånger, 18 gånger eller någonting i den stilen. Men det måste finnas ett smartare sätt att göra det här på. När jag vill upprepa en sats, jag ska ju inte behöva upprepa den i min texteditor här. Egentligen, va? För tänk om det är som så att jag vill ändra på den där. Ja, nu kan man ju ändra på det här på sluga sätt i den här editorn, men det ska jag inte visa. Då måste jag gå in och ändra på alla de här ställena. Det är ju ett jäkla jobb att göra, eller hur? Så det är ju ingen bra idé att lösa det här att vi vill att en sats ska exekveras flera gånger. Egentligen, utan då ska vi göra en iteration. Vi vill att satserna ska upprepas. Vi ska lägga det som man brukar säga då i dagligt tal och programmera mellan. Du behöver loopa ut den där grejen. En loop helt enkelt. Vi ska upprepa det gång på gång på gång. Och det är då som vi jobbar med iterationer då. Och då finns det lite olika alternativ att lösa det här. Om vi nu lyfter blicken från de här reserverade orden som vi gör det här med. Och då kan man då titta på tre olika fall faktiskt här. Det som kallas förtestad upprepning. Det innebär helt enkelt att då undersöker man först, ska den här satsen upprepas? Huvudtaget? Ska den exekveras huvudtaget? Det här kan ju innebära då att det är som så, nej, den ska inte upprepas den här satsen någon gång alls. Jaha, då struntar den i den. Helt och hållet. Sen så finns det någonting som heter eftertestad. Då gör den satsen en gång eller satserna en gång. Sen undersöks de om vi ska fortsätta att upprepa de här satserna som man precis har exekverats. Och så finns det någon konstruktioner där man redan på förhand vet hur många gånger som man ska göra en sak. Alltså en bestämd upprepning. Vi ska göra det här 100 gånger. Vi ska göra det här 1.300.000 gånger. Då vet vi på förhand exakt hur många gånger vi ska göra saker och ting. Okej, vi fortsätter våra äventyr i köket. Vispa äggvita. Okej, då slår man. Man gör det för hand, alltså då har man mest kontroll på det. Så då slår man ju äggvitan. Hur många slag behöver man göra för att äggvitan ska bli uppvispad? Jo, man gör det ju så länge ända tills man inte blir kladdig i håret när man vänder på bunken, va? Eller hur? Men hur många gånger? Ingen aning. Hur länge som det behövs. Då har vi en förtestad upprepning. Eller en eftertestad upprepning. Vi vet inte hur många gånger som vi behöver göra. Sen är det väl inte så smart att göra ett slag och sen så testa liksom. Shit också, det skett sig. Jag fick äggvitan i håret istället då. Men om det står en instruktion, alltså att slå den här äggvitan 200 gånger. Då har vi en bestämd upprepning. Då vet jag, okej, nu ska jag slå vispen i äggvitan 200 gånger och sen så får jag hoppas på det bästa. Efter det då, om instruktionerna är riktiga så okej, då har vi ju en fast äggvita där som vi har vispat upp med massa luft i, va? Så tre olika fall har vi att leka med här. Egentligen. Och while-satsen, om vi nu bara tittar på hur den är skriven här nu så påminner den faktiskt rätt så mycket om if-satsen. Istället för if så står det while helt enkelt. Men vi har ett villkorsuttryck och sen så har vi en kropp då mellan de här klammerparenteserna. Och de kommer utföras så länge som villkorsuttrycket är sant, va?
ska vi bara hålla ordning på ett tal här. Ja, skapa en variabel, använd det lätt för att skapa variabeln. Ge den värdet 0, för ger den inget värde här så får den undefined. Nu vill jag att den här ska ha värdet 0. Och så indenterar vi två steg där. Kan ni lista ut vad den här koden gör? Den kommer köra det 3 gånger. Den kommer köra det 3 gånger, får vi på förslag här. Vad är det för någonting den kommer köra 3 gånger? Den kommer att köra satsen, eller satsen som finns på rad 6 3 gånger. Och på 7:an också, eller? Ska rad 7 också köras 3 gånger? Svaret på den frågan är ja, eftersom den står inom ett och samma block. Här har vi själva blocket som tillhör while-satsen. Så allting som står mellan klammerparenteserna kommer att göras. Hej Monica, hej på dig Monica, dyker upp 3 gånger. Känns rätt så intuitivt hur det här fungerar, va? Och det här är ju rätt så vanligt att man vill göra. Öka ett värde med 1 sådär, för så finns det ju såklart flera sätt att göra det här på. Varför ska vi göra det lätt för oss? Vi ska ha ett stort smörgåsbord att leka med här. Så vi kan använda oss av en sammansatt tilldelningsoperator. Då ökar vi också counts värde på 1, plus är lika med. Så nu kommer counts värde ökas med 1 varje gång också. Ett annat sätt att göra det här på. Det använder en inkrementator, operator, och kan skriva count plus plus. I vissa kodstandarder i JavaScript så är det här förbjudet att använda, inte den vi har. För den här kan vara svår att förstå hur den fungerar. Nu ska vi inte gå in på vad det är för några skillnader, får vi ta vid ett annat tillfälle. Men alla de här i alla fall, hur som helst, de här 3 olika sätten ökar counts värde med 1. Ja. Den count plus plus, den funkar bara om det är plus 1, va? Inte plus 2. Ja. Den här som är konstruktionen som jag skrivit här på rad 7 då, funkar den bara om det är 1 man vill lägga till. Om man vill lägga till 2, då duger den inte. För det är bara 1 som den kan lägga till. Så vill jag öka den här med 2 istället, då får jag väl göra på det här sättet. Helt enkelt. Okej, vilket sätt ska man använda sig av då? Det sättet som ni förstår. Jag bryr mig inte om egentligen vilka sätt som ni börjar åt för att förändra en variabels värde. Öka det med 1 eller 2 eller 3 eller 4 bara fungerar och att ni förstår det ni har skrivit. Jag vill bara visa att det finns lite olika sätt att göra det här på. Gör det som känns bäst för stunden. Kan ju vara intressant här kanske. Nu skriver jag en radkommentar här. 2 stycken snedsträck och ser att koden här i vårt fönster, den blev grön. Det betyder att det här är en kommentar. Den här koden kommer inte att exekveras. Det är samma sak som jag skulle ta bort den här helt och hållet. Nu kommenterar jag bort den. Frågan är vad det är som händer nu då? Vad skrivs ut nu? Ja, precis. Den bara fortsätter och fortsätter och fortsätter, för den räknas aldrig upp. Den här kontrollvariabeln som man kan säga att count är, för den kontrollerar hur länge loopen kommer att snurra runt och nu är den snurrar till strömmen tar slut. Typ. Den har inte frusit bilden här utan den fortsätter att eka ut det här, va? Förlåt? Typ i oändligheten. Ja, typ i oändligheten. Ja, det här är en oändlig loop kallas det här. Som vi har fastnat i.
Ja, det är för att jag kommenterat bort den här kontrollvariablen då. Count, svärde ändras inte, den är noll hela tiden och då uppfylls ju det här villkoret hela tiden. Att count är ju mindre än 3, ja, och noll är ju mindre än 3, det är den ju hela tiden. Och vi får en varning för den här konstruktionen också dessutom. Count is not modified in this loop. Mm. Så när ni hittar röda streck i en kod, då kan det vara idé att flytta musmarkören över och så får ni kanske någon för er för stunden obegriplig information, men det står alltså i klartext där vad som är problemet, för det är att betraktas som ett problem, för det här är en oändlig loop. Och för att råda bort på det där så kan vi ju se till så att vår kontrollvariabeln count i det här fallet dessvärre ökas. Men while-satsen här nu då, den känns väl kanske rätt så naturlig, eller? Om man har greppat det här lite med villkorsuttryck, men det är inte så stor skillnad mot den traditionella enklare if-satsen. Egentligen det är bara att det här undersökte det här villkorsuttrycket gång på gång på gång på gång, ända tills det är falskt, då bryter den. Sen har vi det här då, det var ju förtestad, det var ju while, va? Sen har vi eftertestad och det är ju do while. Och skillnaden mellan de här två är att så fort som vi använder en do while så kommer koden som står då i blocket som är knutet då till do while-satsen att det exekveras minst en gång. Så satserna som står här nu då, de kommer alltså att exekveras minst en gång, det här blocket, va? För det är först efter att de exekveras som vi undersöker ska vi fortsätta exekvera satserna. Så det här kallas då eftertestning. Och då är det en do while loop som vi åstadkommer det med i det här programspråket. I andra programspråk så kan det heta repeat until till exempel. Men just i JavaScript och alla serhärledda språk så heter det do while. Jag tror inte vi behöver gå in närmare på den egentligen. För den fungerar precis som en while loop, bortsett från att kontrollen om den ska fortsätta att loopa sker efter blocket, va? Annars fungerar den precis på samma sätt. Har du några exempel på när man kan använda den ena och när man kan använda den andra? Har jag något exempel på när man kan använda den ena och när man kan använda den andra? Nej. Inte som jag vill visa här och nu. Jag har inga lätta sådana saker att visa egentligen. Då blir det för komplext och då. Det enda jag kan säga som så, det är precis som om nu ska jämföra if-satsen och switch-satsen så är while-loopen väldigt mycket vanligare än do-while-loopen eftersom man ställs oftast inför sådana val att jag ska undersöka om jag överhuvudtaget ska göra den här upprepningen en gång eller inte. Så efter testning så att säga, det är en mer ovanlig konstruktion, men det finns tillfällen när den är klockren att använda. En liknelse skulle väl kunna vara till exempel om man nu ska undersöka om man ska öppna ett kassaskåp till exempel. Då är det ju dumt om man personen ställer sig framför det här kassaskåpet och sen så ställer sig kassaskåpet frågan, ja, har han matat in rätt kod då? Utan att personen i fråga matat in någonting överhuvudtaget. Utan då måste man ju mata in koden och sen trycker man på enter och sen så kontrollerar man om det är rätt eller fel. Då är det ju eftertestning. Va? Egentligen. Och sen så får man hålla på och upprepa det tills man har matat in rätt kod. Då fortsätter den. Och så har vi for-satsen. Som innebär helt enkelt att vi på förhand vet, nu ska vi upprepa det här 10 gånger. Nu ska vi upprepa det här 100 gånger eller 200 gånger eller vad det nu är för någonting. Så vi bara räknar, ja, nu är det första gången, nu är det andra gången, nu är det tredje gången, nu är det fjärde gången, nu är det femte gången som vi gör det här. Och då ska vi ta och bryta, kanske. Och i princip kan man säga så här att en for-sats, det är bara ett annat sätt att uttrycka det som vi uttrycker med hjälp av en while-sats. While-satsen, den var rätt så intuitiv. Va? Jag tror de flesta av er här satt och greppade egentligen när vi tittade på den. Nu har ni väl glömt bort det, hur den fungerade, va?
fårloopen däremot, den är inte lika intuitiv inledningsvis. Men när man har hållit på och jobbat ett tag och suttit och kodat ett tag, då kommer man bättre överens med fårsatsen egentligen. För där räcker man att jag tittar på en enda rad så kan jag läsa ut allting som styr hur den här loopen ska fungera. Hur många gånger den kommer utföras, i vilka steg jag räknar upp min räknare och allt möjligt. Det står bara på en enda rad. Och det är det som gör det svårt att förstå hur den här fungerar inledningsvis. Vi tar ett litet titt på ett exempel. Jag låter den här while-loopen stå kvar här nu då, så ska jag skriva motsvarande sak med en for-loop istället. Av historiska skäl så brukar man använda i som ett variabelnamn när man skriver for-loopar. Det är tack vare ett programspråk som heter Fortran. Men det behöver vi inte ramla mer in på. Men där inleder man alla heltal i alla fall som man deklarerar med bokstaven i. Okej, fungerar jättebra här också. Man kan läsa ut det här som ett index till exempel också. Men i här motsvarar alltså count uppe som vi hade i samband med vår while-loop. Va? Och den här ska jag då tilldela och initiera till värdet 0. Och vi ska upprepa det här tills vi når 3. Och vi skulle öka det här värdet med 1. Och då brukar det vara supervanligt att man använder just i plus eller plus för att man vill öka just det med 1. Vill vi öka med 2, då är vi tvungna att skriva plus är lika med 2 som jag visade tidigare. Sätter vi klammarparentesen där och sen så ska vi se till att den gör den där saken så många gånger nu så länge som det här villkorsuttrycket är sant. Och villkorsuttrycket, det är det som står emellan semikolon. Och här måste man använda sig av semikolon för att separera de här tre olika delarna som en for loop egentligen består av då, beträffande villkors, eller beträffande det man skriver inom parenteserna. Där har vi motsvarigheten till count, alltså vi skapar en variabel här, vi ger den ett värde, ett startvärde, 0 i det här fallet. Vi har villkorsuttrycket och så länge som det här villkorsuttrycket blir true så kommer den att fortsätta med det som står i for-loopens kropp, det som står mellan klammerparenteserna här. Och när den har exekverat de sakerna, då exekverar den tredje delen här uppe. Och ökar dess värde med 1. Och sen så efter att den ökar i:s värde med 1 så undersöker den om i är fortfarande mindre än 3. Och är den fortfarande mindre än 3, då gör den det som står i for-loopens kropp. Och därefter söker den i:s värde med 1. Och det här håller den på med ända tills i har fått värdet 3. För när i får värdet 3, då är inte längre i mindre än 3. Och då bryter den for-loopen och fortsätter efteråt. Ja. Stod plustecknen för värdet, sa du? Förlåt? Stod plustecknen för värdet, sa du? Den där konstruktionen frågar du efter. Ja, plus där. Ja, det är samma sak som om jag hade skrivit. Men då var jag tvungen att skriva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tecken. Så man förenklar alltså. Så då blir det enklare. Om jag bara vill öka med 1. Sen kanske jag vill öka med, inte kanske i det här fallet, men jag kanske vill öka med 3 varje iteration istället. Då får jag använda plus och lika med. Men ska jag bara öka med 1 så är det jättevanligt att man skriver plus efter i ett här. Men här räcker med att jag kastar ett öga, alltså på den delen så kan jag se vilket värde startar jag på, hur länge ska jag hålla på att upprepa det här, hur mycket ska kontrollvariablens värde öka med varje iteration, varje loop, varje exekvering av for-loopens kropp.
I det här fallet så okej, count måste jag titta på där och sen så var det count här. Och sen så var det count här nere också vad värdet ska ökas med. Jag behöver fästa blicken på flera olika ställen. Och nu står det bara två satser, eller en sats inuti de här looparna. Men den kanske kan innehålla 5-6 satser och då får man flytta blicken rätt så mycket. Så, när ska jag använda en while loop, när ska jag använda en for loop? Jo, det är det som namnen egentligen på de här ger då. Liksom att while loopen, den är en förtestning. Och framförallt for loopen, det är någonting vi använder oss av när vi vet hur många gånger vi ska göra en sak. Så vet vi innan vi går in i en loop hur många gånger det ska utföras. Välj en for loop. Känner vi inte till det där, hur många gånger vi ska utföra en sak, då är det en while loop. Okej då. Kan man avbryta en loop då innan den har nått sitt slutvillkor, om jag uttrycker mig så, liksom tills villkorsuttrycket inte är sant? Ja, det kan man göra. Och det är då som man använder sig av break. Så i det här lilla exemplet här nu då, så har vi en for loop som vi har ett värde i som går från 0 till och med till upp till 10. Men sen har vi en liten if-sats inuti for loopen. Och det är helt okej. Vi kan göra val inuti en for loop. Vi kan skriva en for loop och sen så inuti for loopen så har vi en if-sats. Det är helt okej att göra det. Av någon outgrundlig anledning här så är det jätteintressant när i blir lika med 4, för då ska vi bryta. Och vad är det som bryts då? Jo, då bryts for loopen. Då hoppar man ur den här och fortsätter på satserna efteråt. Ja. Går det inte bara lika gärna byta ut 10 till en 4? Ja, det gör det. Men skulle jag skriva ett riktigt exempel på här när man skulle använda sig av break, då skulle det bli för komplex kod. Men en korrekt iakttagelse att i det här fallet, om jag verkligen bara vill iterera en sak 4 gånger, då byter jag ut 10 mot en 4. Då ska vi se här. Break vad det är. Och sen kan man göra som så också att man kan hoppa över det som är kvar av blocket på loopens kropp och hoppa upp och alltså om det, eftersom det står continue där, så kommer det innebära att så när i är jämnt delbart med 3 så kommer det innebära okej, då kommer continue exekveras och då hoppar han upp och exekverar i plus här. Utan att den gör den sista satsen som finns i kroppen här. Va? Den bryter inte utan den bara fortsätter och räknar upp kontrollvariablens värde och gör en ny jämförelse. Och effekten av det just i det här lilla exemplet det är att vi kommer tydligen skriva ut 1, 2, 4, 5, 7, 8. Så den hoppar över alla värden som är jämnt delbara med 3. Break och continue. Okej, det är två sätt som vi på något sätt kan påverka hur iterationen fortgår. Finns det de som då tycker att continue, det ska man skriva sin kod så att man ska undvika att använda, för det är bad practice. Och anledningen till att det är många som betraktar det som en bad practice att använda den här continue, det har att göra med att det är svårt att förstå helt enkelt. Och kan man undvika att skapa konstruktioner som använder sig av continue utan att istället skriva koden på ett annat sätt, så är det att föredra. Men det här är liksom ett verktyg i verktygslådan. Och ibland så är det ställs man inför situationer där det, ja, man har inget annat alternativ helt enkelt. Man måste använda sig av det. Men då är det risk för alltså att koden som man skriver är svår att förstå. Då är den svår att underhålla. Det är jättelätt när, kanske när man sitter och skriver koden att men det här är solklart. Jag tänker så här och så här och så här. Och koden fungerar så här. Så tittar man på den en vecka senare och undrar vem det är som har skrivit koden. Då är det ingen bra kod.
Den ska vara lätt att läsa, lätt att förstå och därmed lätt att underhålla och förändra i den mån det behövs. Det finns ingenting i kodstandarden som förbjuder användandet av den. Men jag skulle bli förvånad om ni ställer för en situation i kursen där ni måste använda den. Men det beror på hur ni skriver er kod. Det här måste vi ska se. Koden i sig är väl inte sådär superintressant i sig här, men däremot så är ju kommentarerna det. Varför ska man skriva kommentarer då? Till vem? För vem skulle skriva man kommentarerna kan man börja fundera på först och främst. Går det inte bra liksom att bara skriva koden då? Varför måste man kommentera kod? Jag menar så, väljer man bra namn på variabler, nu har vi inte kommit till funktioner än, väljer man bra namn på funktioner så blir ju namngivningen i stor del ett bidrag till att koden i sig kanske blir självdokumenterande. Alltså man förstår bara av namngivningen av variablerna, det är sammanhanget som de står i. Jaha, det är det här som händer i koden. Lycka till med det, hör jag på att säga. Va? Det är inte så jäkla lätt. Och få till det där på ett sånt sätt så att det blir självdokumenterande. Och av den anledningen så finns det då kommentarer. Och kommentarerna är för oss människor. Och då finns det egentligen tre olika typer av kommentarer. Vi har en kommentar som är på rad 5. Som inleds då med 2 stycken snedsträck. Och allting som man skriver här efter är att betrakta som en kommentar. Den kommer inte kompilatorn att bry sig om huvudtaget. Eller impetatorn. Ja. Är kommentarerna alltid gröna? Ja, så som jag har konfigurerat Visual Studio så är mina alltid gröna. Det beror på helt och hållet hur man har konfigurerat det, vilket tema man har sådär. Men det upptäcker man beroende på vilken editor det är man använder sig av. Men det temat som jag har blir den här färgen i alla fall. Så då kommenterar man bort allting som är på den raden. Och jag tycker väl, jag kommer inte riktigt ihåg vad kodstandarden säger här. Det är väl att vissa kodstandarder ogillar att man skriver kommentarer i slutet på satser. Alltså efter en sats, va? Det är helt okej att göra det. Men det är många som tycker att man ska skriva ovanför satsen, satserna, blocket med satser. Så ska man skriva en kommentar och inte i slutet på dem. För det där är enklare att läsa. Det finns himla massa regler att förhålla sig till. Men vi har ju Standard.js som talar om saker och ting för oss när det inte är bra. Radkommentarer. Sen är det något som jag egentligen skulle vilja hoppa över, blockkommentarer. Men det har att göra med att jag har kodat alldeles för många år och de där jäklarna ställer till det i vissa sammanhang. Nu för tiden ställer de inte till det på något sätt. Men vill man kommentera ut flera rader, eller man vill skriva flera rader, inte bara en enda rad, då kan man använda blockkommentar då som är slash, eller ja, snedsträck och en stjärna. Då betraktas allting som en kommentar tills den springer på en stjärna och ett snedsträck. Så tar jag bort den där så blir allting kommentarer, ända tills den springer på här nere på rad 20, slutet. Då betraktar den allting det som står däremellan nu som en kommentar. Och det där kan ju ställa till det lite då. Ponera här nu att nu vill jag kommentera bort rad
3 till och med rad 24. Jaha, men vad bra. Det fanns ju något som hette blockkommentar. Så då börjar vi med blockkommentaren där. Och sen sätter jag väl den där. Jättebra. Blev allting bortkommenterat? Nej, det blev det inte. Det blev ju bara till och med den där, va? Så då får jag väl ta bort den där. Och sen så hade vi en sån där avslutande där också. Nu har allting blivit bortkommenterat. Nu är all text grön i mitt fall, va? Det är därför jag inte gillar blockkommentarer. Eftersom man får göra såna här saker. Då är det bättre. Om man nu till exempel skulle vilja kommentera bort allt det här. Då är det bättre att genomgående använda radkommentarer. Hur gjorde jag det där då? Toggle line comment. Toggle line comment, okej. Okay. Så genom att toggla det här så kan man lägga till och ta bort. Så det är ju rätt så enkelt om man har behov av att skriva lite testkod då. Och så testar man någonting då och sen, ja men det här fungerar på ett bra sätt. Så vill man göra en ny då, men då vill man inte ha de där kodraderna som man har skrivit in då. Att man vill inte ta bort dem utan man vill ju se hur man har gjort när man lyckades. Då kan man ju bara kommentera bort de här och så lägga till nya rader då som man undersöker med, va. Så när man sitter och utvecklar så är det här ett bra verktyg också. Det handlar inte bara om att dokumentera kod. Och så finns det något som är krav på i alla examinationsuppgifter. Nämligen att ni ska skriva något som heter JSDoc-kommentarer. JavaScript Documentation. För de här dokumenterarna använder man för att dokumentera funktioner. Och även andra förekomster i andra typer av byggblock. Men framförallt funktioner. Och det här är det krav på att ni gör, alltså inlämningsuppgifterna. Så det är ju rätt så bra, eller i examinationsuppgifterna. Det är ju rätt så bra att man börjar träna på det här så att man listar ut hur det här fungerar när man jobbar med övningsuppgifterna. När ni börjar skriva funktioner till exempel. Ta för vana att skriva de här JSDoc-kommentarerna. Och enklaste sättet att åstadkomma dem. Det är ju att man har något tillägg. Är det den som jag använder mig av eller? Det vet ju inte ni. Ja, det måste det vara. Det är tydligen det här tillägget som jag använder av document this. Och vad är det för någon hjälp jag får av det då? Jo. Jättebra namn kan det få tjäna som ett exempel. Hur skrev jag deklarationen? Just det, det var så jag skrev den där uppe. Ska jag dokumentera den här då? Jaha, då ska jag bara, hur var det man skrev en sån där JSDoc-kommentar? Jo, det var ju slash stjärna stjärna som det måste inledas med. För då betraktas det här som en JSDoc-kommentar. Och sen så kan man skriva massa lustigt som at param och at returns här också. Ja, men nu har jag ju det här tillägget då, document this. Och det finns väl andra att välja på också. Som automatiskt gör vissa delar i alla fall, va? Inte allt. Utan här måste man ju ta och skriva vad det är för någonting som den här funktionen gör. Den gör ju ingenting i det här fallet som vi vet någonting om. Och sen så har den väl
information som vi skickar in till den här funktionen. Och här kan jag tala om att det här minsann ska vara ett number eller en string eller vad det nu ska vara för någonting. Det kan jag ersätta här med. Men det här kan jag i alla fall dokumentera de funktionerna som jag använder, som jag skriver. Det här kommer vi såklart att återvända till. Och diskutera mer runt omkring. Men tre olika typer av kommentarer. Och de som ni kommer använda är flitigast av. Det är JSTOC-kommentarerna. För alla funktioner som ska examineras, de ska dokumenteras med JSTOC-kommentarer. Radkommentarerna, det är alltså när man skriver kanske funktioner som innehåller 10-20 rader kod och kanske är några knöliga konstruktioner inuti som man inte omedelbart kanske kan förstå genom att läsa koden. Då kan det vara smart att tala om vad gör de här 3-4 raderna kod egentligen. Då skriver man en radkommentar. Okidoki. Så, det var dagens föreläsning. Om vi då ska titta på vad som händer kommande vecka. Vi befann oss ju där. Studieanvisningarna får vi nog titta på då. Vecka 37 lär det väl vara nästa vecka då. Då är det föreläsning 3 och sen är det ett gäng övningsuppgifter. Och föreläsning 3 den kommer att ta upp funktioner, hur man anropar en funktion och argument och returvärde, parametrar och returnsats, räckvidd, scope och globala variabler, lokala variabler och så vidare. Så det är nästa vecka på tisdag så kommer jag prata om funktioner. Nu är det kanske några av er som har fastnat på den andra övningsuppgiften. För den använder man sig av funktioner och man ska skriva liksom hur man anropar dem och sådana här grejer. Gud vad knöligt och bökigt. Kriga med den och så kommer ni få större behållning av föreläsningen på tisdag. För då är det inte allting nytt och då har ni ett gäng frågor redan klara i skallen. Och så förhoppningsvis så ger föreläsningen er några svar dessutom. Det jag vill säga med det här är att bli inte förskräckt om ni inte klarar av att göra den här. Enkel addition, för den kanske inte är så enkel i slutändan, va? Men jobba med den i alla fall. Sen kanske förhoppningsvis ni kommer vidare efter nästa veckas föreläsning. Men Johan och jag, vi kommer prata lite om det här på den vloggen vi ska spela in här i eftermiddag. Så håll utkik efter den så får ni lite mer kött på benen förhoppningsvis. Tack för idag.